Vet ni vad som hände igår då? Nej. Elina stod upp. Va? Nej, är det sant? Ja, jag kunde knappt tro att det var sant. Nej, men du är ju supertydlig. Ja, visst är det kul? Det är jättekul. Mm. Jättekul. Men du, jag måste fråga, hur sover hon på nätterna nu då? För du var väl lite stiv och sov med det förut? Ja. Nej, inte jättebra, det kan jag inte säga. Men det är som att hon är så nyfiken på livet. Hon har liksom inte tid att sova. Nej. Ja. Alltså, jag måste berätta. Nils har börjat visa nu att han vill läsa böcker. Mm. Nej, det tycker jag är så roligt. Ja. Ja. Nej, men han är ju jättetidig med det. Ja, det är tidigt. Agnes, hon har fått en ny PC som hon installerade Windows helt själv. Men gud, ja, jag vet, det är fantastiskt. Spelar hon spel då, eller? Nej, hon köper och säljer aktier. Men gud, vad kul. Men sa jag förresten att Lina ska tala inför FNs säkerhetsråd nästa vecka? Anna? Anna? Ja, förlåt. Oj, jag... Har Vilma gjort det? Gjort vad då? Har hon börjat med smakportioner? Nej, inte än. Men det är nog bara en tidsfråga innan det... Mm. Ska vi hugga in? Ja! Ja.